Välkommen till Vinterkväll med Pingstkyrkan. I det här programmet så kommer vi få lyssna till härlig musik. Vi kommer få möta Douglas, Dogge, Doggelito, Leon. Och så kommer vi få höra om det sociala arbetet, En gåva till stan, som vi i Pingstkyrkan bedriver och som jag hoppas att du vill vara med och stötta. Men vi ska börja med att sjunga tillsammans och Sara Lundbäck Bell och Tony Linneusson kommer göra detta tillsammans med oss. Välkommen och varsågoda. Tack så mycket, Tony och Sara. Nu sitter jag här tillsammans med Douglas Leon, eller Dogge Doggelito som du kallas också. Välkommen hit till Alingsås. Tack så mycket, tack. Väldigt roligt att ha dig här. Tack att jag får vara här, det känns jättespännande. Så bra. Du är ju född 1975 i Botkyrka och bor där nu också, om jag har fattat rätt. Yes. Du trivs bra? Jag trivs jättebra, fantastiskt bra. Så härligt. Du, kan inte du börja med att berätta lite om din uppväxt? Hur var den liksom? Min uppväxt, jag är född och fostrad uppväxt i Albyn och Botkyrka och jag bor där fortfarande och aldrig bott någon annanstans. Men det var en speciell plats där folk kom från hela världen om man säger. Och så jag växte upp med
alla typer av nationaliteter, traditioner, religioner. Så att det var en smältdegel av folk från hela världen. Så att jag brukar säga att det var som att växa upp i Bibeln med alla olika karaktärer och allting. Så att och du har lite olika ursprung själv också, visst är det så? Ja, min mamma är svenska från Hovenäset och min pappa är karibenier från karibiska Venezuela. Så jag är dubbel, brukar säga, halv viking och halv indian. Så att det är min mix och jag är lika stolt över båda kulturer och ett varmt land och ett kallt land. Så att men jag är född och fostrad i Alby, Botkyrka, så det är där jag kommer ifrån. Hade du liksom en bra uppväxt? Jag hade en fantastisk uppväxt. Jag hade otroligt många kamrater och det var väldigt livat och sådär och många barn på gården och så. Det är klart vi hade tufft ekonomiskt liksom, men annars var det mycket kärlek och det var en härlig tid att växa upp i Alby, ska jag säga. Det gick ju bra för Sverige också, så det var väl helt okej på 80-talet. Just det. Fanns liksom Gud med i ditt föräldrahem? I mitt föräldrahem fanns det inte så mycket Gud. Mina föräldrar var hippies och gudarna, eller husgudarna var väl mer Beatles och Rolling Stones och sådär. Men för min del så var jag ganska busig så att jag hamnade i kyrkan och fick sjunga i kyrkören som ett straff då från skolan. Och mamma blev ju livrädd och sa, varför låter ni honom sjunga? Han kan ju inte sjunga, sa hon till prästen. Och prästen svarade, jo, men vi gillar att uppmuntra små buspojkar. Så att då fick vi sjunga där och någonstans där så kom jag i kontakt med Gud och fylldes av en varm kärlek liksom och den har följt mig hela livet sedan den dagen så att det kom på den vägen. Så en ganska tidig gudsupplevelse ändå? Väldigt tidigt, jag har ju aldrig sett Gud eller träffat Jesus eller någonting, det var det som hände och det kändes så, det var lite som vinden, jag kände det liksom, jag kunde inte se någonting men det var så stark upplevelse så för mig så kände jag Gud var närvarande och inblandade det och grejen var det att jag hade önskat att få sjunga på scen och sånt där och men samtidigt när jag skulle sjunga i kyrkan så hatade jag det, men då, så då fick jag hans kärlek och så fick jag gåvan också att sjunga det som jag hatade mest. Så att det blev en fantastisk dag och upplevelse. Och sen den dagen har jag alltid känt väldigt stark för det faktiskt. Aldrig tvivlat eller någonting. Nej, vi ska återkomma lite grann till det där. Men ditt liv har ju varit lite krokigt ändå. Ja, liksom. Vid ett tillfälle trillade du ner från ditt sjuvåningshus som du bor i. Ja, det var kan du inte berätta om det? Ja, det är en jättelång historia, men jag ska dra den här. Jag såg en rysk astronaut på tv och blev så inspirerad. Så jag byggde min egen astronaut direkt och hamnade på taket och råkade gå baklänges och föll över kanten. Då. Men som tur var hade grannen köpt för stor parasol, så jag flög igenom den. Och innan jag landade marken så gick alkisen på tvåan ut, så jag landade på honom. Och det blev någon typ av räddning eller vad säger jag. Så att, men storyn är mycket längre. För att, ja, men ändå, men sju våningar, det är högt alltså. Så att jag gjorde en skiva som jag berättade om det i en låt. Som heter, för att det var så en speciell grej då. Så att jag döpte till ett album och gjorde en låt om det också. Mm. Men sen har jag förstått att du, men du tar ju en del grejer, tog en del grejer också ändå i din ungdom. Eller baxar som du kallar det. Ja, alltså, jag kommer från Malbyn och Botkyrka och det är ett ganska tufft område och det är en av Sveriges fattigaste kommuner och det är många som har det tufft och lever lite på, vad ska man säga, i mörkret om man säger. Och det var ju lätt att man hakade på det där när man själv var fattig och eländig och hamnade kanske inte alltid så rätt och sådär och hamnade lite knas och det. Så det var ju alla möjliga grejer som hände. Mm. Så att det var så det var. Men tog du från kyrkan också? Kyrkan också faktiskt. Det rappar jag också om och kommer att rappa om det idag. Att man tog från kollekten tror jag. För de hade glömt kollekten ute i hallen. Och då var de så fattiga. Så var pengar tog man dem och så gick man och köpte godis och grejer. Men jag gjorde en deal med Gud sedan många, många år senare. Att varje gång kollekten kommer så ska jag betala tillbaka dubbelt vad jag hade stulit. Men det var ingen bra deal. Jag betalade så mycket. Det blev dyrt för dig. Det blev dyrt för mig. Så nu får jag istället jobba i kyrkan och ge så liksom tillbaka. Så ja. Då var vi ganska små faktiskt. Jag tror vi var 7-8 år. Vi var inte så gamla. Ja, okay. Så att det var när vi var riktigt små. Och vi var ju hungriga och eländiga. Ja.
Jag har förstått att du hade använt en del droger ett tag också i din period. Liksom, hur hamnar du in i det? Var det också liksom sammanhanget? Ja, det var väl mer i tonåren då. Tonårsperiod när man kommer och det blir lite stökigt. Och man börjar hänga med lite andra tuffare killar då, där vi kommer ifrån. Och där jag kommer ifrån är droger ganska tyvärr tråkigt accepterat. Och det är väldigt normal sak där vi bodde. Det är inte så stor grej. Liksom. Det var först när jag började turnera och sjunga. När vi kom till andra städer där vi förstod att shit, det här är inte normalt här, men det är normalt där vi kommer ifrån. Och det gjorde ju att man liksom börjar se på saker på ett annat sätt. Och sen mådde man väl inte själv så bra heller liksom, okay, med facit i hand. Nu är man äldre och så jag kan se tillbaka på det. Men jag hamnade också i drogträsket och det, men tack och lov så lyckades jag ta mig ur det också. Tack och lov. Så lite strulig uppväxten då så där. Det kan jag säga absolut. Alltså, det har inte varit någon dans på rosor. Jag hade själv en stor syster som dog av droger och en massa andra jobbiga saker och fängelsedomar och sånt också. Så att det har varit struligt, det har det varit. Och det har jag också berättat överallt, men också i mina låtar handlar mycket om den tiden också. Det kom i skivor och låtar från den tiden. Så att det finns ju väl noterat liksom. Just. Hur, för nu har ju du egna barn, egen familj. Hur försöker du vara som pappa? Jag försöker vara så. Som pappa försöker jag alltid tänka på att min viktigaste roll är inte att vara dogge med svenska folket eller vara dogge rapparen eller dogge artisten. Min viktigaste roll i livet är just att vara pappa. Så jag försöker alltid vara en närvarande pappa som alltid är så mycket jag bara kan. Och också involvera barnen i det som jag gör och så här. Och mina barn är här ute, tycker det är lite tråkigt, men pappa är på jobbet. Men få ta med dem också liksom, så att de ser vad jag gör och hur jag jobbar. Och liksom. Hur ser din familj ut nu? Ja, den är lite olika konstellationer, men det är jag och 6 barn kan man säga. Och så har jag min fru och vi har precis fått en liten pojke, Manolito, som är 7 månader nu. Och så att det känns härligt. Man känner sig älskad och man känner att man har en familj och man längtar hem. Så ja, jag fattar. Det är härligt. Vilken härlig inställning att ja, men först och främst är du pappa och försöker vara så närvarande som möjligt för dem liksom. Ja, det är sånt man lär sig när man tror på Gud, att man måste ha fötterna på jorden. Det finns alltid någon som är högre än en själv, så man får inte stiga lite för högt, för då sätter han en på plats, om man säger. Så att, ja, man lär sig. Det är bra. Vi ska prata mer, men nu ska vi kolla på en liten video om vårt sociala arbete. Och du ska få vara med och ge till det om du vill. En gåva till stan är Pingstkyrkans sociala arbete, där vi regelbundet försöker sträcka oss ut till människor i stan för att hjälpa till med matvaror, presentkort, hjälp av olika slag. Det startades för lite mer än 10 år sedan utifrån att vi såg att det fanns behov i våran stad. Människor som hade det kämpigt, kanske framför allt kring jul, som vi som kyrka känner att ja, men de här vill vi hjälpa på något sätt. Då drog igång en gåva till stan. Jag har valt att jobba med en gåva till stan för att jag tycker det är viktigt att vi hjälper varandra i samhället. Att vi som kanske har det bra just nu hjälper dem som har lite kämpigt. Så att vi stöttar varandra. Ett sånt samhälle vill jag leva i. Ett sånt samhälle vill jag vara med och bygga. Som privatperson så får man gärna vara med och ge pengar till en gåva till stan. Och så förmedlar vi vidare det i form av matkassar. Man skulle kunna till exempel kunna bli månadsgivare och sponsra med en matkasse varje månad som vi kan förmedla till en behövande människa i vår stad. Vi får ju mycket från Willys. Det är fantastiskt. Och sedan har vi sponsorer och företagare från hela stan. Syftet med gåva till stan, det är ju absolut att varje människa i hela Alingsås ska veta att den är värdefull. Att oavsett liksom hur livets omständigheter är, så ska man veta att det finns ingen människa som inte är viktig. Jag känner en glädje att få hjälpa människor. Att få se och kanske sörja och gråta tillsammans med någon som har det jobbigt. Men också se när livet vänder. Och jag vet att jag var med i den förändringsprocessen. Det,
Det är väldigt stort för mig. Och jag blir alldeles rörd. Jag älskar att få julklappar, men jag tycker nog det är ännu roligare att få ge en julklapp. Och är det dessutom en sån julklapp som man verkligen behöver, så är det det allra bästa. Allt för många i vår stad har inte möjlighet att kunna ge den julmaten som man önskar till sin familj. Därför har vi bestämt från En gåva till stan att ge ut 250 stycken matkassar kring jul till behövande. Varje sån matkasse kostar 330 kronor. Så jag skulle vilja ge en frimodig fråga till dig. Vad skulle du kunna tänka dig att bidra med för att vi ska kunna ge ut de här 250 matkassarna? En gåva, liten som stor, gör en väldigt stor skillnad när vi är så många som ger. Så varsågod och ge. Jag är hos dig när problemen tar all din tid, när ditt liv verkar meningslöst. Jag är hos dig. Jag är hos dig. Fast du inte kan tro det nu, fast du inte har märkt det än, så är Och
Tack så mycket, Sara och Tony. Du, Dogge, du målar lite tavlor också, jag förstått. Du verkar ju hålla på med massa olika grejer. Berätta lite om det. Ja, jag målar. Morfar gick på Chalmers och blev arkitekt och mormor gick på Konstfack. Min storbror gick också på Konstfack, så att den ådan har alltid funnits där. Men eftersom jag kunde sjunga väldigt tidigt och uppträdde så blev det det. Sen när man blir äldre så har man hittat till målandet och skapandet och det är härligt faktiskt. Men har du liksom, har det här funnits med dig eller något som du har börjat med nu senast? Jag har alltid på målat lite så där lite grann och ritat i matteböckerna. Det började väl där och sen liksom, men man har aldrig tagit ut eller fått utlopp för det. Så, men nu när man blir lite äldre så känner man att nu vill man måla de här tavlorna och göra det som man bär inom sig. Så att det var en fantastisk resa man har startat. Och du har börjat sälja lite av dina tavlor också? Både sälja och jag har haft min första vernissage och det har varit jätteskoj faktiskt, att det har mottagits väldigt väl och så här, och folk har tyckt att det var roligt. Och mest kul är väl när gallerister som kan det här har tyckt att det är bra grejer liksom. Det har varit skoj faktiskt. Ja, det har varit kul. Så att, det är på gång, men jag måste fortsätta liksom. Så att, just det, men vad roligt. Men musiken, det är ändå liksom, som du sa, det var ju det du började med. Ja. Och du introducerade ju hiphopen i Sverige kan man säga, med The Latin Kings och blir känd där. Berätta lite om din musikaliska resa. Det har alltid, pappa är karibenier, så har alltid varit hög musik hemma och sådär. Och alltid musik, hela, så länge jag kan minnas. Och sen när rap kom så hoppade vi på det, jag, egentligen brorsan. Och så bara fortsatte och rappa väldigt tidigt. Jag började rappa 1983 när jag var 7 år. Och sen bara fortsatt. Och sen blev det rap för hela slanten. Liksom, och bara fortsatte uppträda och sprida. Och vi började rappa i tunnelbanan. Sen blev det fritidsgårdar. Sen blev det andra fritidsgårdar. Och sen blev det ställen. Och sen har det bara fortsatt. Liksom. Hmm. Så det var en fantastisk resa. Ja, det förstår jag. Vad spännande. Ja. Men du var, om du skulle försöka fånga ner det till kanske en mening. Vad vill du med musiken? Kan musiken man, kan är säga ju det? Liksom, det är ju den personen som jag är och det är min själ egentligen. Alltså, man brukar säga att musik är det enda som Gud lämnar kvar från paradiset till oss människor på jorden. Så att hålla på med musik så är det automatiskt alltid nära Gud. Så att jag tror någonstans så blev det mitt kall och min gåva från Gud att hålla på musik för att sprida det. Så att folk när de hör mig just för den stunden glömmer bort sina problem eller tankar för ett litet tag. Så att jag kan sprida glädje. Så att det var någon gåva som jag fick bara. Och för mig är inte det bara en grej jag gör för att vara känd eller tjäna pengar. För mig är det en livsuppgift. Det är någonting jag kommer göra hela livet. Och det är någonting jag älskar väldigt starkt och lever 1000% musikliv. Alltså allt är relaterat till musik någonstans. Det är grunden för vem jag är och varför jag lever och sånt där. Så jag vill alltid leva så. Liksom. Det är det som är. Sen kan man måla lite tavlor i sidan om, men det är musiken som är grunden. Liksom. Det är alltid det som jag kommer göra. Så att jag spelar alltid in musik, gör låtar, gästar artister och är med i programmet och sjunger. Och allt. Det finns alltid en musikanknytning. Just det. Och jag tror att du sa i någon annan intervju att du liksom med The Latin Kings så blev du liksom känd i rapvärlden. Ja. Ni var med i rap-SM också. Mm. Men sen för ett antal år sedan så sa du att du blev folkkär. Och folkkänd när du gjorde en reklam. Ja, exakt. Alltså, när jag var Latin Kings så var jag en känd rappare från gruppen Latin Kings. Men när jag gjorde reklamen Cykel på köpet så blev jag nog mera folkkär eller folk började tycka om mig på ett annat sätt. Men jag blev också väldigt känd om man säger. Och det var ju någon som nästan liksom avrådde dig eller var liksom så att du kunde äventyra din rapkarriär om du skulle göra detta? Alltså reklamfirman sa ju att det här kommer bli så stort så att det kan ju liksom bli knas med din rapkarriär. Och det blev ju väldigt stort, men jag kunde ju fortsätta rappa ändå. Så att det blev ju en turné på 3 år och massor med reklamer. Men man kunde stå i en kö på ICA och så pratade med telefon, så la man på och så stod den äldre dam framför mig. Så vände hon sig om och sa så här: jag tyckte jag kände igen den där rösten. Då vet man att man har påverkat väldigt många människor med sin reklam. Liksom. Den här rösten och det. Så det har varit väldigt kul för mig faktiskt. Det har varit en otrolig resa. Så att, jag har bara tyckt att det var väldigt skoj. Vad härligt. Mm. Du, sen så gör du lite olika grejer. Förra året släppte du en visskiva. Mm. Den här. Drömmar om Hälsingland. Ja.
Och den hade du gärna kunnat sälja efter det här programmet, men nu spelar vi in det här så det blir svårt. Ja, men den finns i alla fall. Den finns på Spotify, man kan gå in och lyssna på. Just det. När jag sjunger visor så heter jag Douglas Leon. Så ni får hitta mig på Spotify, Douglas Leon och Drömmar om Hälsingland. Hur kom det sig att du gjorde en visskiva? När jag hade rappat i 35 år så tänkte jag så här, jag måste göra någonting annat. Och så tänkte jag, vad gillar mormor? Hon gillar visor. Så då tänkte jag spela in en visskiva. Och då ringde jag Jack Vreeswijk, Lil Babs, Anna Salene, Willy Crawford. Och så hjälpte de till att gästa mig på min visskiva. Och det blev ett fantastiskt resultat. Alltså en jättehärlig visskiva. Men det är en av låtarna sticker ut lite som inte är så visaktig men som har ändå en speciell betydelse för dig. Ja, det var min kusin som skrev en låt som hette Som en kung i Luthagen, men han levde och bodde i Luthagen, men han dog också i Luthagen. Så att sista låten som vi hittade med honom var låten han skrivit Kungen i Luthagen. Och då sa jag till mina kusiner att vi borde spela in den här låten tillsammans, alla vi kusiner, för att tillägna Kristoffer då den här låten som får komma ut, för det var en sån fantastisk melodi och låt. Så att, vi gjorde det och så tog jag med den på den här Hälsingland-skivan med Lil Babs och alla stora artister. Och det roliga var att hans låt blev hitten bland alla de här stora artisterna. Så det var väldigt häftigt faktiskt. Oh, men kan du inte köra den? Det tycker jag vi ska göra. Varsågod. Som en kung i Luthagen. Yes, tog lite upp mixen. Hoppas ni med mig, allihopa. So, hey! Right, Alingsås, here is Signet. Jag har inget att förlora, så mycket mer att vinna. På att bryta mig loss från mina rädslor. Våga vara mig själv, jag vet jag kan. Jag är gatan fram mot ett bättre liv. Det kommer en dag. Allting sopas bort. Jag står här som en kung. Som en kung i Luthagen. Alla pratar. Jag står här utanför och kommer inte in. Orden fastnar i min mun och jag känner mig dum. Vill fly bort långt härifrån. Det kommer en dag. Det kommer en dag. Allting sopas bort. Jag står här som en kung. Som en kung. Så, i Luthagen. All right, allihopa, då finns det fixen. Som gör det, kickar ut den. Öppna och klappa. Allihopa hemma i stugorna. Gud vill singa er. Glöm inte bort. Herren älskar er. Hela er. Alla er. Öppna er upp. Vi dansar ut den. Bara kärlek. Hej! Som ingen ser. Dansar bakom draperiet. Jag dansar och ler. Jag döljer mitt ansikte i rädsla för svek. I en vandrares verklighet. Det kommer en dag. Det kommer en dag. Allting sopas bort. Jag står här som en kung. Som en kung. Så, i Luthagen. Det kommer en dag, det kommer en dag. Allting sopas bort. Jag står här som en kung. Som en kung. Så, i Luthagen. Som en kung. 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 Så, i Luthagen. Tack så mycket! Ja. Tack. Härligt. Ja, det är en väldigt skön låt. Alltså. Man fångas ju av den när man går och nynnar på den. Det är en riktigt bra låt faktiskt. Det var därför jag kände att den här får inte gå om intet. Att den måste spelas in. Och det roliga är att jag har gjort många låtar och skrivit många låtar själv. Men min bästa låt
har min egna kära kusin Kristoffer skrivit. Och det är den här låten. Ja, vad härligt. Du, jag tänkte vi skulle prata lite mer om Gud. Hur har han liksom funnits med i ditt liv, skulle du säga? Han har ju alltid funnits med på något sätt, och jag ser ungefär som att han har ett finger med i spelet hela tiden där jag befinner mig och där jag går. Och är det trögt så puttar han mig fram, och ibland så går det bara av vägen. Så att han är alltid närvarande. Liksom. Ja, för att du har ju varit med om en del jobbiga grejer ändå. Som du satt i fängelse så innan, din bästa kompis dog av droger. Din dotter som dog, din hund sedan 15 år dog, din förra fru dog i cancer. Hur liksom finns din gudstro med i de situationerna? Ja, det är en bra fråga. Jag brukar säga att han är ju alltid med, men jag tror inte han är inblandad just de här negativa sakerna. Det finns ju något som det mörka också. Det mörka ligger ju alltid på lur, och det sover inte och det vilar inte, så man måste vara försiktig. Men det har bara stärkt min tro egentligen, liksom att han finns med och hjälper till, och så även om det har hänt de här tunga grejerna. Så för min del har inte det blivit svagare, det har bara blivit starkare egentligen. Visar att det mörka ligger där på lur och försöker alltid komma åt och vilseleda och förstöra liksom. Så är det. Och speciellt om du är nära Gud så vill de ju förstöra ännu mera. Just det. Så att det gäller att vara försiktig. Det är lite som en väg som man får, och så ska man gå vägen, och så lägger Gud ut massa fina saker som man plockar upp, och det händer saker och vissa prover. Men det finns någon som kommer förtäckt och i olika former. Och så tror man att det är guld som glimmar, så plockar man upp det, och ack så fel man har. Så att man måste vara försiktig. Sen vet jag att du har ju studerat lite teologi, som det heter, liksom kunskap om Gud på teologiska högskolan. Yes. Hur kom det sig? Ja, det var också någonting, tror jag, att Gud var inblandad. Men det var en tjej som anmälde mig som hette Susanne. Tack så mycket, Susanne, för det. Och jag kom in på teologiska högskolan av en slump. Hon hade skickat in lapparna. Och sen kom jag in och trodde själv att jag aldrig skulle gå där. Men sen så, när jag hade första lektionen i Gamla testamentet med Åke Widberg, så kände jag bara, wow, det är det här jag väntat på att få göra hela livet. Skolan var ju så jobbig och tråkig, men det här var ju så roligt. Så jag sprang till skolan i 2 år. Och problemet var att jag jobbade heltid, jag hade mina barn heltid och jag pluggade heltid. Så att jag gick upp och svällde upp till nästan 100 kilo. Och åt kexchoklad och kola och försökte studera. Och det var ju tenta på tenta på tenta. Så det var väldigt stressigt. Så efter 2 år så fick jag nästan säga nej och välja jobbet. För jag behövde jobba också. Just det. Så att, men de flesta som läser där på teologiska högskolan, de tänker att de ska bli präster. Fanns den tanken hos dig också? Nej, egentligen inte. Jag gick, det var väl en prästskola, man ser hur många skulle bli präster, absolut. Men jag ville aldrig begrava folk och så här. Men jag ville ha, jag ville få en fördjupning i Bibeln och kunna Bibeln. För att visst, media skrev, nu blir han präst, nu ska han bli präst. Men för mig var det väl mer att bli teolog och försöka förstå Bibeln och få en grundlig grundlig utbildning i Bibeln för att kunna förstå vad den säger och vad den vill mig, och också folk frågar mig, när du är en nationalsångare som jag är, så får man ju frågor från folk hela tiden om det ena och det andra, och då vill jag veta vad Bibeln säger om det, och då kan jag kanske svara lite bättre. Så att det var en fantastisk tid, alltså. Det var jättehärligt, en befrielse faktiskt. Vad härligt. Du, när du pratar med Gud, när du ber liksom, hur brukar de bönerna vara? Jag har väl gått så långt i min egna utveckling att jag brukar säga till folk att jag ber aldrig Gud om någonting. Jag vill inte störa han i hans arbete. Det finns så många vilsna själar där ute som han måste hjälpa och ta hand om, och folk som har det tufft och eländigt. Så att jag vill inte störa han i hans jobb. Låt han göra det. Så att jag försöker bara varje dag sätta Gud i första rummet på min dag och alltid tacka honom. Tack för det som du gjorde till mig igår, och tack för det ena och det andra, och tack för det, och imorgon kommer jag gå upp på mitt berg i Alby och tacka för det han gjorde nu, att jag fick vara med här, och så tacka mest liksom, tacka honom, det har tacksamhet, och det har tagit sin tid att förstå det, men jag känner att det är det rätta. Jag har levt rövare och jag har haft tufft, men han har alltid
backat upp mig, känner jag. Och jag vill tacka för det, och att han har gett mig liv och gett mig mina barn, gett mig glädje och allt som jag, alla resor och alla människor jag får träffa och vara med om. Tack Gud, verkligen. Det, ingen kunde ha gjort det bättre för mig än vad just han har gjort. Så att, jag ber väldigt sällan. Men om någon ber mig om att kan vi be tillsammans, självklart ber vi då tillsammans. Men när jag är egen hand så försöker jag gå till den högsta platsen jag känner till och tacka honom. Och visst skrev du en låt på det här temat också? För många år sedan så skrev jag en låt som hette Tack Gud. Kan du inte köra den? Absolut. Ja, det var många år sedan jag skrev den, så jag kan den inte. Men jag har tagit med texten här. Och absolut kan jag köra den. Den går så här. I vers 2 så har jag tagit med sinnesobönen också. För det var en narkoman som kom till mig en gång och sa: Dogge, du borde skriva sinnesobönen i en rap. Och då sa jag: wow, vilken bra idé. Det ska jag göra. Och då skrev jag in den i vers 2. Om det är någon som känner igen den. Tack Gud för allt som du någonsin gett mig. Tack Gud för min vackra dotter och min tjej. Tack Gud för styrkan, lyckan och modet. Att du tog tag i mig när jag tappar ordet. Jag rångar allting och tar tillbaks det idag. Och förlåt mig för allt dumt som jag många gånger sa. Tack Gud för taket, vinet och brödet. Och allt det vackra som du gav mig i ödet. För kärlek, frihet och änglarna du sänt. I mörkaste stunder så turen alltid vänt. Livsglädjen och lågan som alltid brinner. För livet är guld, vin och vackra kvinnor. Att du låter sanningen smeka mina läppar. När jag langar rhymes som verkligen pepprar. För det är sant att alla hundar har sin egen dag. Och ditt heliga ord kommer alltid vara min lag. Spirituella rysningar över hela min hud. När jag är här idag i pingstkyrkan för att tacka min Gud. Tack Gud. Jag ber inte om mycket och aldrig om mera. Gud ger mig sinne så att acceptera de saker jag inte själv kan förändra. Mod att förändra det som jag kan ändra. Förstånd att inse skillnaden av negativa trenden. Jag brukar ligga helt trasig uppe i gränden. Med hela kroppen fullproppad av gifter. Och glömma bort alla mina livsuppgifter. Du gav mig många chanser att komma tillbaka. Du lärde mig gå gång i vad asfalt smaka. Och mamma, titta. Jag står med fötterna på jorden. Ta vara på talangen och spottar ut orden. Man får bara en chans, men jag blåste flera. Jobba hårt och kämpa, för jag tänker fokusera. Välsigna micken åt alla ute i det kalla. Till min ze som fortfarande spelar balla. Ingen attitydsproblem får du det. Bara live och direkt. Och bara kärlek och respekt. Tack Gud. De flesta av dina budord har någon gång brutit. Vittna falskt, tjuvat, varit otrogen och ljugit. Jag vet att du hatar synden, men älskar syndaren. Jag ber om din förlåtelse, Gud, snälla skyndare. Kom ihåg när jag baxade ditt hus från kollekten. Tänkte bara på mig själv och tappa hela respekten. Laborera med droger som det vore bästa godis. Och lekte på djävulens bakgård som melodis. Gick balansgång på lögnens smala lina. Vandra in i mörkret istället för att skina. Blev frestad, fast jag borde stanna upp och tänka. När Lucifer viskade i mitt öra om jag ska hänka. Du gav mig en gåva och gjorde mig mycket fetlen. Att dela med mig av mitt hjärta till allmänheten. Så jag försöker vara din tjänare i alla situationer. Som tack för alla fina improvisationer är jag nu redo för den rätta vägen. För jag är trött på att hamna i konstiga lägen. Återvändsgränder som visar min dumhet. Och kastar bort min gåva som en gatupoet. Så led mig mot ljusets vackra grindar. För en naturell mystik som blåser i dina vindar. Tack Gud. Amen. Dogge, stort tack för att du har kommit hit. Tack för den här låten. Jag tycker du borde skriva en ny melodi på den. Tack så mycket. Tack. Fantastiskt roligt för mig att få samtala lite med dig. Mm. Så än en gång, tack för att du kom hit. Tack så mycket. Nu ska vi få lyssna till en sång till av Sara och Tony. Varsågoda. Thank you.
fostrar allt det tyst. Över vita gator som snön nyss kysst, barnen leker på bakgården. Allt andas förväntan i vinternatten. Och stjärnorna glittrar på himmelens rum. Och hela livet ryms i just denna. Du får gärna också viska en bön för behövande människor i Alingsås. Det behövs. Men tack för att du har tittat på den här vinterkväll med Pingstkyrkan. Jag hoppas att du har fått mycket med dig och att du fått skratta tillsammans med oss och att du haft en bra kväll. Kanske har du också bidragit till att andra Alingsås kan få det lite bättre också. Tack så mycket för det i så fall. Håll utkik på vår YouTube-kanal efter fler sändningar här ifrån Pingstkyrkan. Och med det så säger vi tack för ikväll.